Tjenare på er och välkomna hit. Okej, idag ska vi prata om dinosaurier. Och det är väl en faslig tur att inte de lever idag. För vad skulle man göra? Tänk om man skulle gå här ute, så kommer det en sån stor jättekoloss som är lika hög som huset här. Man kan ju inte göra annat än att springa. Försöka hoppa upp i ett träd eller någonting. Nu ska jag läsa lite grann och lite fakta här om dinosaurier, som ni vet säkert det här, men jag tänker ändå ta upp det här. Då heter den då: dinosauriernas värld i ständig förändring. Dinosaurierna levde ju på jorden under så många miljoner år att jorden hann att förändra sitt klimat. Ja, det kan man ju förstå. Och utseende många gånger då. Snustorra öknar avlöstes av grönskande slätter. Och dessa förändringar präglade dinosauriernas liv. Exakt. Jorden har alltid förändrats. Klimatet har växlat mellan kyliga och varma perioder. Ja, det vet ni säkert. Och kontinenterna har ständigt ändrat form. De har aldrig legat stilla utan befunnit sig på oständig vandring över jorden. Med en till synes oändligt låg hastighet. Vilket är ungefär lika snabbt som våra naglar växer. Även en så omärklig fast kan dock under mycket lång tid skapa stora förändringar. Ja, dinosaurierna härskade så länge att jorden hann ändra utseende flera gånger. Ja, det kan man tänka sig. Och så står det här då: hur kan man veta hur jorden såg ut? Geologer har räknat ut ungefär hur kontinenterna såg ut på dinosauriernas tid. Bland annat genom att undersöka jordskorpan på olika platser på jorden. Först bestämmer forskarna kontinentalplattornas ålder genom att mäta radioaktiviteten i jordskorpan. Därefter kan de avgöra hur plattorna låg för miljoner år sedan. Genom att mäta deras magnetiska fingeravtryck. Ja, det är fruktansvärt spännande. Och sen är det då, när de första dinosaurierna dök upp mitt i Trias för 230 miljoner år sedan. Ja, det är länge sedan alltså. Satt landmassorna ihop till en enda superkontinent. Pangea utanför Pangea sträckte sig två hav bokstavligen från den. Ja, det är verkligen intressant. Ja, och om jag ska upprepa en sak till som jag sa förut. Att skulle de finnas nu, då hade vi fått cykla fort. Eller, ja, de hade nästan sprungit ikapp våra bilar och sånt. Och tänk dig, när man åker buss då, så kommer dinosaurierna ikapp bussen för sån fart som de har, vet du. Nu vet inte jag om de fanns i Sverige. Jag kan inte hitta jättemycket fakta, så jag får hoppas att det kan räcka med det här. Och så. Men det var roligt att läsa upp det här för er.